Lättad Jonas. Senaste nyförvärvet är ganska billigt och kommer från den norska andra ligan. Marino Ramberg med förflutet i både Degerfors och AIK. 9500 åskådare på Gamla Ullevi kväll. IFK Göteborg alltså mot Djurgården. Och första skottet Jonas Henriksson för Blåvitt. IFK söker Ramberg. Jimmy Svensson spelar fram. Men då är Ramberg offside. Bra spel på IFK Göteborgs vänsterkant. Sandklevs passning. Perfekt, men Ramberg når den inte. Det är mycket kamp i den första halvleken. Före Häckenspelarna, Henriksson och Källström har ett par dueller. Källström ilsnar till och kommer sent in i en tackling på Mikael Sandklev. Leif Sundell tar fram det gula kortet 4 gånger i den första halvleken. Ett litet spelövertag för IF Göteborg. Svenssons passning igen med adress Marino Ramberg. Men han klarar inte duellen med Mikael Dorsin. Bra försvarsspel för övrigt hos Djurgården. Djurgården då, med chans på en tredje plats i Allsvenskan just nu. Ja, Stefan Rens teknik är ju briljant. Vi såg ett par exempel på det. Men bara ett skott. Och det var strax utanför Andreas Johansson. Källström ändå positiv inför andra halvlek. Vi jobbar hårt, så brukar vi få bra utdelning i andra halvlek. Det har vi fått i de flesta matcherna. Så att, det ska vi försöka göra den här gången också. Men sen måste vi spela lite snabbare där fram och lite mer one touch. Så att de får börja vända sig om lite så ska vi nog kunna springa igen. Det är väldigt högt tempo i matchen och kanske högre tempo än båda lagen klarar av helt enkelt. För det är som sagt väldigt tempo men ingen skön spel. Den andra halvleken blir i alla fall bättre. Betydligt bättre. Djurgården inleder. Andreas Johansson med ett skott som Bengt Andersson klarar. I den 57:e spelminuten tar Ramberg ner bollen och får en frispark. Djurgården reagerar. Dorsin protesterar och får en varning. Göteborgs frispark skjuts av Martin Eriksson. Isaksson är chanslös. Det är 1-0 till hemmalaget Martin Eriksson. Fem minuter senare är Djurgården återigen i eget straffområde. Och en ny frispark. Erling Mark nickar. Frisparken slagen av Jimmy Svensson. Isakssons bästa räddning i matchen. Djurgården. Andreas Johansson. Knuff i ryggen av Jimmy Svensson. Och det blir frispark. Medan Svensson och Johansson snackar inbördes så passar Babis Stefanidis på att kvittera för Djurgården. Spelet var igångsatt, mycket påpassligt av Stefan Rehn. Och Stefanidis gör 1-1 för Djurgården. Jimmy Svensson protesterar, åker på en andra varning och blir utvisad. Och då blir det som Kim Källström förutspådde. Djurgården tar över. Källström bidrar med en elegant framspelning men Samuel Boboa skjuter över. Det kommer ett avgörande och det ser ut så här. Andreas Johansson på egen hand. Ett skott som ger Djurgården 2-1 i Göteborg. 3 värdefulla poäng. I Göteborg besegrar. Och här har ni då dagens 3 resultat. AIK Örgryte 1-1, Göteborg Djurgården 1-2 och Kalmar FF.